Är det för alla nya coola appar som finns? Är det för alla nya verktyg som man kan jobba med i skolan för att öka fingermotoriken eller läsförståelsen? Eller är det för flipped classroom? Eller varför? Det är inte därför jag står här idag. Ja, det är häftigt och coolt liksom, men då hade det räckt med ett like på Facebook för det här eventet. Det här, för mig handlar digitalisering i skolan om någonting helt annat. Vi som politiker i Botkyrka, vi har egentligen aldrig sett digitaliseringen och en-till-en-satsningen och allt annat som vi har gjort i den här kommunen som ett plus i kanten på vår verksamhet. Som någonting lite extra. Vi har sett det som en förutsättning för oss att jobba. Vi ser det som nyckeln till framtiden. Och förutsättning för att göra våra elever redo för att kunna klara av de utmaningar som finns i framtiden. I Singapore, vi var där på en konferensresa för något år sedan, och då pratade de mycket om att göra eleverna future ready. Och det är så vi försöker förhålla oss också till just det här arbetet i kommunen. Och det är också någonting som jag ser som ett av våra huvuduppdrag att faktiskt prioritera. Vi måste prioritera att göra våra elever redo för framtiden. Det här beslutet av den här strategin för barn och elevers lärande i en digital värld togs i nämnden, i utbildningsnämnden i juni. Och jag skulle ha en dragning kring detta, min förvaltningschef som ville vara här idag, Mikael Kajman Larsson, kunde inte vara det. Han sa så här, ni får gärna läsa den där texten bara. För min del, när förvaltningschefen inledde, han sa mycket mer än så såklart. Men det är klart, det han sa var att han la ner verkligen, det är så här vi ser på saker och ting. Ungefär som vi uppfattar Kristin i sitt föredrag. Vi kan faktiskt inte vänta på de här sakerna. Därför att våra barn, vi måste möta barnen nu. Vi kan inte göra det sedan, så att säga. Så att det är klart, det betyder väldigt mycket i en roll som jag har att vi har en nämnd som tar de här frågorna på allvar. Och som lägger ner krut på detta. Men också att vi har en förvaltningschef som står där och säger de här sakerna. Och då är det klart, då betyder det väldigt mycket i förankringsarbete framöver. Så att säga. Några av de andra saker vi försökte göra, och notera nu att jag försöker säga försöka, är att delvis en vision som vi står bakom, och nämnden också står bakom, men också försöka tydliggöra att det här med digitalisering, det här är en fråga som pedagogen ska hålla på med där i hörnet, att de får fixa det där själva. Vi menar på att digitalisering är en samhällsfråga. Vi måste alla ta vårt ansvar i detta. Och då har vi försökt formulera förväntningar på olika roller. Självklart pedagoger, självklart förskolechefer, självklart rektorer, självklart och så vidare, så vidare. Men också självklart förvaltningschefer. För att de här processer som vi försöker hålla på med, ja, någon måste leda processerna. Va? Och någon måste, eller någon försöka stanna upp och säga att, jaha, men blev det någonting av detta då? Och då gick jag hem till vår IT och sa att, men fixar vi detta? För det är en klassisk fråga. Man måste ha städat på hemfronten och Jan-Anders Kangas kommer berätta mer om detta. Och det svaret jag fick var att, japp, vi har just städat vårt AD, vi har koll på vårt AD, vi kan fixa det. Och då började vi vår resa. Då använde vi en konsultbolag för att hjälpa oss, därför att jag kunde inget detta, såklart. Och då började vi med en tjänst, och nu är vi 18. Eller om det är 19. Och när blir det så sen? Och så här ser det ut, lite kul. Den här mappen, den här kartan har jag
med en av tjänsten som är kopplad via skolfrågor. Det är en tjänst som MV Nordic har som heter Mindmap eller någonting. Vi har valt i Botkyrkas kontext, vi har en lärportal för alla våra skolformer och det är V-klass. Och det är ett strategiskt att vi vill ha ett lärportal för alla skolor. Varför då? Öka transparensen gentemot vårdnadshavare. Så vårdnadshavare loggar in på ett ställe och kan följa alla sina barn. Viktigt! Två, ge förutsättning för kollegialt samarbete. Så att vi har hittat där våra förskolor, pedagoger och gymnasier ska jobba på samma ställe. Jag skulle säga, förutom det jag har sagt, så låt inte leverantörer bestämma. Alltså det är lätt när man ska federera och komma överens och göra allting tillsammans. Då kommer ni alltid hitta leverantörer som försöker nischa in sig, försöker låsa marknaden, försöker fastna själva. Låt inte det hända, för det här bygger på raka motsatsen. Jan Anders pratar om att federering handlar om att tillit på kontonivå eller på attributnivå. Men det handlar ju också om att på någon slags mänsklig nivå, när man försöker komma överens om vem gör vad, vem får betalt för vad, att inte låsa fast där heller. Det tror jag är största hindret egentligen, att var och en, och det kan också vara den lokala IT-enheten som försöker försvara sig själva och inte vill släppa in någon, utan ja, men det här har vi alltid skött. Så det är inte bara riktat mot leverantören, det kan lika väl vara lokala. Så låt den här tillitstanken bakom att federera, lyft upp den till en annan nivå, det tror jag är. Det jag tänker göra nu, det är att visa lite bara hur, vad vi använder och hur det ser ut när man loggar in. Och som Tony nämnde så använder vi då V-klass och loggar in via Skolfederation. I början ska jag säga, jag tyckte lärarna att men herregud vad många klick det blir. Men väldigt snabbt så förstod de vinsten med att bara behöva hålla ett lösenord i huvudet. Det tog inte särskilt lång tid. Och här då när jag kommer in i V-klass, det ska jag säga också, vi är precis påkopplade på GSUT, så vi håller på att växla över mot Chromebooks, och det kommer också som enheter som vi kommer ha på våran skola. Så här finns GSUT redan, en del lärare är där, alla är inte där. Men framförallt så är det den här fliken som heter lärresurser, som då ser exakt likadan ut för elever och pedagoger. Med en inloggning så kommer vi åt alla de här tjänsterna. Ja, och jag håller mig till det största ordet då, samarbete. Jag tror väldigt mycket på wisdom of the crowds och att faktiskt lära mycket av varandra. Det projekt som Johanna pratade om, Leda för smartare välfärd, bygger naturligtvis på att få ut så mycket som möjligt av de kommuner som har gjort en lyckad förändringsresa och sprida hur de har lyckats med det till andra kommuner. Men jag tror även att samarbetet behöver finnas mer på högre nationell nivå också. Jag tror att våra departement behöver jobba tillsammans för att komma framåt i den här frågan. För det är ingenting som enbart utbildningsdepartementet kan driva. Tony, man skulle kunna fråga varför är Botkyrka där de är idag? Och jag skulle, om jag får testa på att svara på den frågan. Jag har länge velat veta. Om man då säger att Botkyrka är ett positivt exempel. Det finns ju faktiskt sådana där ute, några stycken. Jag skulle säga att det är en kombination av strategi och mod. Du har ju haft modet att kräva saker av mig. Gör du inte det, Patrik? Glöm det. Ja, vi har ju precis fattat en strategi i Botkyrka kommun som ska möjliggöra utvecklandet av vårt digitala arbete i skolorna. Och den måste ju vi följa upp och fortsätta se till att skapa
förutsättningar för att faktiskt implementera strategin också. Så det är en av våra huvuduppgifter inom den närmsta framtiden i alla fall.